Ikväll tänkte jag starta en ny serie här på kanalen som heter Mårten jagar PB. Och den första arten ut som jag ska försöka slå PB på, det är sutare. Och ni kan kolla här hur min sutarlista har ändrat sig genom åren. Mitt livs första sutare fångade jag i Häckebergasjön den 13 juni 1981. Jag fångade den på handlina med deg som bete. 1983 blev det nytt PB från en liten damm vi upptäckte. 2710 gram vägde den största och 1983 var detta en riktigt stor sutare. 1985 blev det nytt PB igen, denna gång från en damm i Lomma. Och det finns ett avsnitt Reliving My Fishing Diaries om just denna dagen. Länk läggs i beskrivningen nedanför. 3540 gram vägde den. Sedan gick det faktiskt ända fram till den 16 juni 2003 innan jag lyckades ta en större sutare. 3575 gram från Bysjön. Och förra året så lyckades jag ta en sutare på 3,6 kilo som då är mitt personliga rekord i sutaren. Och ikväll ska jag försöka slå detta. Det är i slutet på maj här. Förhoppningsvis så är det någon vecka kvar till leken så att sutarna borde vara rätt så välgödda, hoppas vi. Ni ser jag har koppen ute där. Jag kommer koppa i en mäskboll och några majskorn och sen kör vi igång. Jag har redan koppat en mäskboll och några majskorn för att få lite grann hum om var jag ska sätta kameran. Och sen har jag satt kameran. Nu ska jag koppa i en liten boll till och se om vi kan få någon aktivitet där. Jag har bara ett par, 2-3 timmar på mig nu på kvällen. Det kommer antagligen bli för mörkt för undervattenskameran efter ett tag. Men vi kör så länge det funkar. Men det är så, när man jobbar så har man några timmar på kvällen som man kan hinna med lite fiske på. Så det ska vi försöka göra här. Bra, kör vi igång. 10 majskorn, 20 maggot, en liten mäskboll. Ganska löst kramad. Ibland har jag fått för mig så att bollarna sjunker ner i dyn och det vill jag undvika. Jag vill att de ska lägga sig liksom ovanpå dyn. Men jag har inga belägg för att det är så. Men vi får se nu här om jag lyckas pricka in framför kameran. Den förra mäskbollen låg lite långt bort. Jag ska se om jag kan få den här lite närmare. Ja, det blev ungefär samma, men ni såg den kom ner i bild där. Och sen kommer då majskornen en stund senare. Och ytterligare några sekunder senare så ni ser maggoten drösar ner där bakom bakgrunden. Nu är det bara att vänta till sutarna kommer in. Men minuterna går utan att något händer och ni kan ju även se på undervattensbilderna att det syns ingen annan fisk heller på platsen. Kan de redan ha simmat iväg för lek eller är det för tidigt på säsongen? Nu har varit igång en halvtimme ungefär och släppte ner en ny boll alldeles nyss. Ni ser där är drag i vattnet åt höger, att det är lite, ja det drar åt höger. Och det betyder ju att mäskdofterna kommer ju gå utåt där och förhoppningsvis då dra hit fisk som kommer från det hållet. Men än så länge har jag inte sett någon bubblor där ute och jag har inte sett något på kameran heller så att ja, vi får väl se. Ibland tar det ju tid innan det kommer in fisk och ibland kommer det inte alls in fisk. Så det är bara att hålla tummarna. Men återigen så passerar minuterna snabbt utan att jag ser så mycket som ett liv i dammen. Inga bubblor, ingen fisk i kameran. Det är stendött. Förresten, ni som gillar sånt här med fisk eller som gillar kanalen överhuvudtaget och som ännu inte prenumererar, ni kan ju passa på att göra det för det skulle göra mig glad. Det är ändå ganska mycket jobb att ha en kamera på flötet, en kamera under vattnet och en kamera på mig och göra de här filmerna. Sen tycker jag såklart det är kul, annars hade jag inte gjort det. Men gillar ni det så prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Och sprid gärna och försök få fler att prenumerera. För det är det som driver lite framåt, att det är fler och fler som blir intresserade. Så nu är det bara att luta sig tillbaks och hoppas att det snart kommer en fisk.
Så nu har det gått lite drygt en timme sedan jag la ut den första mäskbollen. Det har inte varit någon aktivitet alls inne på mäskplatsen. Däremot har jag sett sutarbubblor ute i mitten av dammen på ett par olika ställen. Så de har börjat röra på sig, för det har kommit nu de senaste minuterna. Så att förhoppningsvis är det lite på gång. Jag ska skicka in mäskboll till och se om det kan trigga igång dem. Så gör en lite hårdare boll denna gången. Jag ska testa ett tävlingsmeterknep som man kan ta till när man inte tycker man har fisk på sin plats, men grannarna har fisk. Och det är att släppa mäskbollen från lite höjd så det blir ett litet plums. Och förhoppningsvis så kommer då fisken att höra plumset och köra dit för att kolla vad som händer. Här kommer mäskbollen. Och ni som har följt kanalen vet ju att jag gillar att fiska med mitt take-apart-spö för att jag får mäskningen så exakt. Jag har inte mycket område där att träffa om jag vill att mäskbollarna ska synas i bild. Men med en kopp så på take-apart-toppen så går det ganska lätt att få det samlat och koncentrerat. Skulle jag kasta ut för hand så hade det garanterat blivit lite mer spridning på det. Klockan är 5:05 nu och nu är det 1 timme och 20 minuter sedan jag la i den första mäskbollen och jag har haft betet i där. Och jag har ju startat upp kameran på botten emellanåt för bara få kolla när det har kommit någon bubbla eller så. Men än så länge har jag inte sett någon indikation på att det är fisk inne. Och det kan ju vara någonting att tänka på också, att även de som filmar eller lägger upp saker och sånt, det nappar ju inte hela tiden. Ibland kan man ju lätt få för sig det att oj vad de får mycket fisk där på filmen. Och det får de ju, för man klipper ju bort alla de timmarna som det inte nappar på. Så att det är inte alltid så enkelt som det ser ut på film. Det är lång väntan emellan. Och jag har ju fortfarande förhoppningar här i alla fall en timme till. Har det inte hänt något då så kan jag nog börja misströsta, men 1 timme till borde kunna vara aktuellt och lyckas få in fisk på, tycker jag. Sen vet man ju inte. Det är sånt här mete så det räcker ju med ett napp så har kvällen varit en succé. Bara det är rätt fisk som nappar. För att det finns fiskar som jag kan slå PB med, det är jag övertygad om i den här dammen. Jag mätte temperaturen för en stund sedan och det är 19 grader i vattnet så det borde vara ändå dugliga temperaturer för sutarmete. Det som kan vara märkligt kan jag tycka är att det inte har varit en enda liten fisk in och simmat förbi. Någon liten mört eller abborre borde ju också finnas här, tycker man. Vi ser där på filmen också att det kommer en och annan bubbla från botten som stiger upp till ytan. Så det bubblar ju även fast det inte är fisk på platsen. Men när sutarna kommer in så brukar det komma hela sjok med bubblor. Så förhoppningsvis får vi se det om en stund här. Jag bestämmer mig i alla fall för att än en gång testa att släppa mäskbollen från lite höjd för att påkalla sutarnas uppmärksamhet. Förr eller senare så måste det ju komma in någon fisk, tycker jag. Men det är det här med videokamera och lyckat fiske. Det går ju inte alltid ihop. Det har gått 2 timmar sedan första mäskbollen gick i. Och det är fortfarande helt stendött här. Men vi får se. Det har varit ett par fiskar ute längre ut som jag har sett har varit uppe. Men annars har det varit rätt så stilla här. Inte mycket bubblor och inte mycket någonting. Nu, såg ni bubblorna? Och fisken är inne där. Och där kom mitt bete.
Och det var att hålla tummarna. Det tog lite tid, men kan ha varit den där sista mäskbollen jag släppte i som drog fram den med hjälp av ljudet. Nu är det bara att ha tålamod här, för nu kommer den att käka runt här lite. Det var inte många, kan ha varit 1 minut efter jag släppte i mäskbollen som den kom. Det är ju naturligtvis så, det drar ju inte in fisk från när och fjärran, men om de är i närområdet och man släpper i en boll så det plumsar, så kan det locka fram dem. Och vi ser om det händer någonting här. Kommer den igen där. Och där ser ni bubblorna nu, där spötoppen är. Så när de äter på det viset så kommer det, och det där är typiskt sutare när det kommer sådana sjok med bubblor liksom. Det är säkert andra fiskar som kan bubbla på det viset också. Det har jag sett på andra filmer jag har gjort. Bland annat mörtar kan det, om de är lite större mörtar, och det är många av dem. Men annars är det jättetydligt sutarbubblor. Så vi bara ha en till att hitta mitt bete också. Och det här är också en sån grej som jag har lagt märke till när jag har kört med undervattenskameran. Fiskarna, det är framförallt i början, när de väl kommer in i början, så är det ofta så att de är inne och vänder där och tar några tuggor och sen simmar de vidare. Så kommer de lite senare igen. Så det kan ta ett tag innan de ställer sig och käkar där på allvar. Jag lyfter här så vi ser var betet är. Där kommer betet. Nu vet vi var betet ligger. Den försvann ur sikte där. Nu är frågan, ska jag låta det vara eller ska jag släppa en boll till på samma vis och se om den drar in fisken igen. Jag tror jag ska släppa en boll till och se om jag kan få ny effekt på det. Tillsammans med några majskorn och några maggot. Jag tror det är ganska mjuk botten, alltså jag tror att maggot och sånt kan råka gräva ner sig i dyn och under växter och sånt. Vi får se om det kommer igen. Nu ska vi bara försöka få den lagom långt från kameran. Tittar jag, där kommer den. Där kommer majskornen. Man ser ju inte riktigt var de tar vägen, hur de ligger där. Så vi ser, kommer det nu igen så är det ju helt klart det här med att ljudet ploppar till där som drar in den. Där kom betet. Och såg ni var betet la sig, så nu vet ni vad det är. Sen handlar det ju inte alltid om att fånga fisk, även om fisketurerna blir roligare om man får fisk. Men bara det här att det är fisk inne och bubblar gör att det blir spännande, och det här fantastiska lite försommarkvällen också. Vindstilla, grodorna kväker, göken hoar, kuckar eller vad man säger. Ja, det är gött att vara ute i naturen. Nej, där trodde jag faktiskt att det var dags. Jag tänkte den kommer snurra runt där och komma in och simma iväg och komma in och simma iväg. Men det gjorde den inte.
Jag vet inte var den simmar vidare och av vilken anledning den simmar vidare. Den var ju faktiskt inne på mäsket, men sen blev det inte mer. Ja, jag gissar att det är ljust så jag kan fiska en halvtimme till i alla fall. Ja, eller fiska kan jag nog göra lite mer, men filma vettigt i en halvtimme till, kanske lite mer. Så jag har på i 2,5 timme och vatten sutar in och vänt en gång. Nu kör vi ett ryck till och så ser vi om det händer något spännande. Jag har ju fiskar där ute, jag ser bubblorna 20-25 meter utanför mitt mäsk. Frågan är varför de inte kommer in här. Nu bubblor i utkanten här på näckrosarna. Då är de alldeles i närheten igen. Nu stiger hoppet. Gör ett sista försök här med en mäskboll. Sen börjar jag packa ihop. Jag har redan tagit undan kameran på botten så vi kan tyvärr inte se vad som händer där nere. Men det blev för mörkt helt enkelt. Nu är jag fisk här innanför skulle jag vilja påstå. Vi får se om den kommer ut på mäskplatsen. Den är i princip rakt under spöet. Ja, den kan ju inte missa mäsket nu ju. Den är ju precis bredvid. Ja. Nej, något skumt. Den går inte in på mäsket. Den bubblade precis bredvid flötet. Frågan är om det är fisk eller om det bara är vanliga bubblor. Jag tar upp spöet i handen så att jag har det redo om det skulle nappa. Sitter man så här en kväll och det inte händer något så vill man ju inte missa eventuellt då enda nappet på kvällen. Där är fisk 2 meter utanför där jag mäskat är. Vet inte. Kan det vara att de fegar för att gå in på mäsket? Fast det var ju en som gjorde det i början. Eller för någon timme sedan. Och de har inte gjort det tidigare. Tidigare har de kommit rakt in på mäsket och kört rundor. Så att jag vet inte om det är något nytt påhitt för i år eller vad det är. Nu är bubblorna precis vid spötoppen. Jag vet inte om det syns i bild eller om det är för mörkt. Men precis bredvid spötoppen. Så nu har de ju hittat in här. Och skummar det på rätt bra med bubblor nu. Jag vill inte flytta betet. För att det har jag gjort förr och då har de kommit precis där betet har varit. Nu är de ju jättenära och kör runt ju. Nu är de verkligen inne och tuggar i mäsket. Borde de hitta mitt bete här. Ja, nu rör det sig. Ja, det är bara som jag inbillar mig. Ja, där har jag den. Där har jag den. Den här går långt. Håller grejerna här. Här kan det inte vara en sutare, kan det? Tänk om den är felkrokad, då är det för tråkigt ju. Den drog iväg så in i helvete. Jag ska se här om jag kan få till lite ljus. Vad är detta?
Så här mycket brukar de inte dra iväg. Säg inte den är felkrokad, det är ju för tråkigt i så fall. Jag är rädd för att den är det. Eftersom den är så himla stark. Nej, den ser ut att sitta rätt. Nu ska vi se om vi får in den här. Nej, nej, nu är den inne i näckrosorna där. Det var inte kul. Där kunde jag inte stoppa den. Sätta ihop spödelarna igen. Se om jag kan lyfta den uppåt. Jo då. Där har den snutt in sig något skit. Där gick linan av. Nej, det gjorde den inte. Men kroken släppte. Så jag har kroken med här. Så att det var fan det. Men det bubblar fortfarande på platsen. Så jag ska faktiskt göra ett utlägg till och se om jag kan få på en ny. Det såg inte ut att vara en PB-sutare däremot. Den var schysst men den var inte så stor. Den kämpade som vansinnigt. Den såg ut att vara rätt krokad faktiskt. Jag ser, det bubblar fortfarande där. Jag ska koppa några majskorn. Se om. Men det var ju hemskans vad det bubblar på nu där ute. Det kom verkligen igång. Ännu en fördel med att använda take-part-spöet och en kopp är att man kan mäska med enbart 4-5 majskorn och ändå vara säker på att alla majskornen hamnar exakt på mäskplatsen. Tyst med dig. Jag har en till. Nej, den släppte den också. Vad är detta? Vad är detta? Det är ju bedrövligt. Så, klockan är 11:05. Det kom inte igång här. Det blev ingen aktivitet ordentligt förrän precis nu i slutet. Och jag kör i 10 minuter till och ser om det händer något. Sen får det vara så för idag eller ikväll. Det är märkligt där man sitter hela tiden och hoppas att snart kommer det. Nästa nedsläpp. Nästa om 1 sekund så händer det. Nu. Nej. Ja, det var den tredje som släppte. Det är något som inte stämmer. Jag bytte ändå krok innan. Kan det vara att det hänger sig en massa dynga på linan och att det inte är som de nappar utan de fastnar? Jag vet inte. Svårt att säga.
misslyckad fisketur på det sättet. Jag tar nya tag en annan gång. Kanske får bli en tur i övermorgon eller något sånt. Vi får se hur det blir med det. Tack för att ni tittade i alla fall. Hej!